serien. Ja, det är inte ofta jag tittar på tv, men nu har jag råkat. Jag är lite historieintresserad. Så det börjar på en serie som heter Vikingar. Den är ju jätteläskig. Jösses, vad de slog sig igår. Det var så jag fick blunda det mesta. Så inte om jag ska fortsätta att titta på det. Men vi är inte så farliga. Vi ska bjuda på en låt här utav Ulf Peder Olrock. Så det är till Back to Sweden nu. Hemma i Sverige. Det ska bli skottis på Valhall.